Jag vill bara göra en snabb uppdatering om Rökstenens kanske mest kända strof, som tidigare löd så här. Men som idag, efter Boralfs omtolkning, allmänt menas lyda något i stil med som står här. Så vilken furste är det som rider? Om vi minns koden för Brage i andra raden här, så kan man ju undra, skulle vi kunna använda precis samma kodidé här? Björn stavas Birn. Och har man sett? Dikten om Theodorik blir nu dikten om kung Björn.